det kan inte vara heaven. Jag sa det kan inte vara heaven om det kommer från CT. Han är sajt! Han blev TK! Kan det vara såhär brain dead? Yes, yes, yes! Fucking legend! Legend! The legend Elfer is here! And we own the night! Han är en adventure som sitter här nere på marken. Han är för helt plötsligt där. Fuck Russia! Good yo! Wow! Fuck Russia! Russia number last! Russia number last! Nej, sitt ju sönder! Quasi Yeah! What for? It's a funny ride in a winter wonderland, bloody hell! Yeah! Let's do it! Oh my god! It's crazy winter out here in Alaska! In Alaska! Winter out here in Alaska! Let's go! Big fires! Indeed! Oh no, slack then! We're coming for you! Oj, oj, nu tycker du... Här, jag räddade! Åh, vad för mig! Jag nejdar fullt! Öj, nejdar in! Knocka en. En får runt ut. Skjuter mera från nordväst håller vi. Här han. Knocka. Är du död? Jag måste ha skjuta hej pojkar. Bakom! Han är uppe på hustaket 285. Han kan inte komma hit. Resten är så... Han är uppe på hustaket, du har ingen chans. Jag säger att man pushar. Han är en sån där riktig homo som sitter där uppe på hustaket. Och han är där. NEJ! Nej! Inne i butiken. Gettan. Är du död? Jaha. Oj! Vittu satan. Ta launchpadin. Nej. Okej. Man måste lasa upp vad den då. Det är för det som är farligt berg, som man vet du kan inte bygga om man hoppar ner. Där. Oj. Så vad är det för legend? Är du död utan att han är för legend? Ja, det är legend. Du kan inte bara pissa på honom. Men det är inte av... Alltså du... Nice. Okej, finishar. Nej. Varför ser du inte? Ja, där bygger han. Alltså det är ju så clueless. Oj herregud, se på dig. Alltså, oh my god. Oh my god.
Vi är, han vet inte, vänta, dörtan. Hej. Hej bro, bror. Bror, mannen. Bror, ta fram dina kartor. Avrättning! What the fuck? Varför dansar vi så? What the fuck? Askan. Hur är Fefe? Jag måste ta i ordning här med Ego. High five, Orna! Yeah, boy! Yeah! Oj, armika! No scope on the hästen. Oh, oh! Come at me. What the fuck? Så om du ser det, nu trycker jag som han extra hårt neråt. Om jag släpper så flyger han. Ja! Ja! Tryck mot marken. Ja! Det här är för fel. Jaaa. Jaaa. Är vi, okej? Alltså, Hefe, vad mitt håller du? Jumping all around the beat.